Herman, första vinsten senast. Ja. Hur skönt var det? Nej, men det säger väl sig självt lite. Otroligt skönt, första segern. Och nu kan vi jobba vidare på något helt enkelt. Hur kände du själv genom matchen? Jag satt ju här och kände att ja, man får nöja sig med ett kryss. Det är lite som du säger. Alltså, det var en tuff match. De pressade rätt bra. Många chanser. Freddan räddade oss lite där. Sen vinner vi lite på en individuell prestation av Aydin, fantastiskt bra gjort, men vi kämpar hela laget genom matchen, så tycker jag. Efter de prestationerna vi har haft så förtjänar vi 3 poäng till slut, tycker jag. Ja, hur tänker du kring starten som helhet? Poängmässigt för dåligt såklart, vi vill ju vara där uppe och kriga liksom, men samtidigt så tycker jag vi har mycket att ta med oss också spelmässigt, vi har en ny spelstil och allt, så att vi blir bättre och bättre för varje dag, och nu tog vi 3 poäng, så att blir 3 poäng till helgen också imorgon och blir gött. Vi pratade en del lite innan här. Vid den här tiden förra året så var du P19-spelare. Ja. Nu är du ordinarie. Mm. Det har gått ganska fort. Ja, det har det. Men jag tycker jag har anpassat mig rätt bra. Jag har väl laget och tränare och folk runt omkring och tackar det. Liksom. Sen har jag jobbat hårt genom åren och när jag fick chansen så skulle jag vara redo. Och det har varit så att det är jättekul att tillhöra just liksom. Men hur spelsätt, så där, hur har din roll påverkats i år kontra förra året? Jag är väl kanske ännu mer med i spelet nu. Jag får bidra i speluppbyggnaden och vara en del i helheten på ett annat sätt. Och inte bara sista tredjedelen. Och det trivs jag väldigt bra i. Så att, jag trivs i spelet och kan nog bli en bra säsong. Många matcher kvar. Du har inte spelat inför publik riktigt än. Västerås hemma senast var lite, började liksom lätta upp lite. Det känns som att du är en spelare som hade njutit av lite folk. Ja, nej men herregud, vi älskar ju våra fans liksom, och vi har fantastiska fans också. Så att ha dem på plats mot Västerås, det var ju speciellt bara det. Kan vi få lite fans nu 1 juni, det har varit underbart. Och en ny upplevelse är det ju. 500 pers blir det nästa. Precis. Förhoppningsvis. Ja, man vet ju aldrig, man kanske ändrar det igen. Det var ju ganska ett tag sedan de skulle... Nej, men det är fantastiskt, herregud. Fansen är ju jätteviktiga för oss. Och sen, det är ju fotboll liksom. Seniorfotboll, det är... På hög nivå, det ska ju vara mycket fans. Och... Tillbaka till Gamla Ullevi nu också. Ja, det är fantastiskt. Jag trivs jättebra där. Så att, hela laget, man känner det på att alla är glada att vara tillbaka nu. Så att, även om nya Ullevi funkar bra så är gamla, det är det riktiga hemmet. På tal om supportrar, så senaste matchen så var det lite mottagande här. Mm. Det såg ut som att du njöt av det. Ja, Hur var det att glida in med bussen? Nej, alla blev jättehypade på bussen. Alltså, det var otroligt faktiskt. Vi förväntade oss inte det. Det var någon som fick ett sms typ skulle bli upphämtad. Bara fansen är på plats. Alla blir hypade. Nej, det är fantastiskt. Herregud. Det känns verkligen som om de är med oss i motgång. Liksom. Och trots att det är vår första vinst på 6 matcher så visar de verkligen att herregud, de är med oss oavsett och det uppskattas. Imorgon, Sundsvall. Har ni snackat någonting om dem en vecka? Ja, vi har ju tränat utifrån dem såklart. Sista träningarna framförallt. Lite defensivt och fasta. Så att vi är väl förberedda för att möta dem. Så att det blir nog en bra match. Vad är det för gäng? Det är ett bra fotbollslag som gillar att de kontrar, vinna boll. Och så har de tunga anfallare som gillar att komma i djupet. Men jag tycker vi ska styra matchen och försöka ta 3 poäng såklart. Det låter bra. Ses imorgon. Tack, det gör vi. Gött.